Hej och välkomna till den här introduktionen, en väldigt grundläggande introduktion till vad Arduino är för någonting. Så vad är det för någonting? Ja, det är ju, alla de här är olika Arduinos och det är som en litet kretskort med en liten dator på. Och den kan man då programmera om. Och det gör att istället för att löda om och sätta dit olika komponenter på olika sätt så kan man väldigt enkelt och effektivt bara göra ett nytt program på datorn. På så sätt ändra på sin krets. Mm. Och den har en massa av sådana svarta? Ingångar och utgångar, ja. Och då kan man helt enkelt bara se till datorn om man vill att det här ska vara en utgång eller det här ska vara en ingång. Så den är väldigt häftig. Mm. Det är också öppen hårdvara och mjukvara. Och det här har lett till att det har dykt upp väldigt många varianter av Arduino. Mm. Jag kan ju visa att det finns ju flera storlek och färger och märker. Till exempel den här har någon form av wifi på sig. Och så har vi en väldigt liten och flexibel variant. Eller en som är väldigt många portar. Mm. Sådana grejer. Och till exempel också Makey Makey, som ni kanske känner igen, är ju byggt på Arduino. Och så har även Little Bits byggt en bit som är en Arduino. Och så finns det massor mer. Så tänkte väl egentligen bara att vi kunde visa kanske lite hur de fungerar. Här ser ni att det är en LED som vi har satt i och den håller ju på att blinka. Och det gör den enligt ett program som finns på den här lilla datorn då. Så jag tänkte bara lite snabbt ändra i koden här på min dator så att den blinkar snabbare utan att gå in på alldeles exakt vad jag gör. Och nu laddar jag upp och då kan ni se blinkar lite extra mycket här och sen blinkar den snabbare. Mm. Så nu har du ändrat programmet som körs där. Mm. Och vad behöver man för att göra det? Jo, det finns ett gratis program som man kan ladda ner från Arduinos hemsida. Väldigt enkelt att komma igång med och då finns till både PC och Mac och Linux. Och så är det bara en USB-sladd. Mm. Ja. Väldigt enkelt. Så då har vi en väldigt kort introduktion till Arduino.